Jag har till exempel själv gjort mig sjuk i ett experiment där jag sprutat in bakteriemolekyler i mig själv, små fragment av en bakterie, och sen så observerat reaktionerna. Jag har en idé som jag presenterar i min bok Ditt inre liv, och det är att det finns krafter som styr vår hälsa, som vi kan förstå, som vi börjar förstå och som vi också kan påverka starkt själva. Och krafter som styr hälsan gäller i hög grad hälsoupplevelser, men de är väldigt tätt kopplade till objektivt mätbar hälsa också, som ni ska se. Och för min egen del så började det som blev en ganska lång resa för att undersöka de här sakerna med en händelse, en ganska dyster i övrigt i alla fall dag på psykologprogrammet i Uppsala någon gång på 80-talet. Och då hade vi en övning i intervjumetodik. Och då ska man få någon slags fallbeskrivning så här. Jag föreställde en patient som sökte hjälp för nedstämdhet eller någonting. Men i själva verket dolde jag ett alkoholproblem som den intervjuaren skulle träna sig på att fiska fram. Kanske bygga kontakt och så vidare. Men det stod i beskrivningen att jag var läkare också. Det konstaterade den här intervjuaren. Ställde en ovidkommande fråga. Jag har ju läkare. Ja, forskar du också? Sänk ljudet lite, det runda lite grann här framme. Tack. Du forskar också? Ja, fick jag då säga, för vad skulle jag svara? Och trodde att det var slut på frågandet om detta ovidkommande, men då kom frågan, vad forskar du? Då kom jag att tänka på att jag just hade läst i en bok, en kursbok, att man hade upptäckt att de vita blodkropparna hade en slags receptorer för ämnen som utsöndrades i samband med olika typer av känsloupplevelser och beteenden, och att de kunde påverkas av detta. Så då drog jag till med det. Jag forskar om hur emotioner och beteenden påverkar de vita blodkropparna i immunsystemet. Det blev det inte tyst på de frågevisor för det, utan jag skulle utveckla ämnet. Och då fick jag hitta på någonting, så då drog jag till. Då byggde jag upp en liten historia med några forskningsprojekt jag höll på med. Och då såg jag att den här personen blev lite intresserad, och själv är allt mer fångad av ämnet. Och alkoholproblemen kom faktiskt fram till slut också. Men jag gick utifrån och tänkte att det här var ju fenomenalt intressant egentligen. Så då övergav jag planerna på att bli barnkliniker, och sen så började med det här. Det tog flera år, jag var så sen med uppsats och sånt, men det blev en avhandling om de här frågorna till slut. Okej, men det handlar då om att vi kan faktiskt numera förstå ganska mycket av vad som händer i kroppen och som har att göra med en interaktion mellan hjärnan och immunsystemet, och som påverkar i hög grad det vi gör och det vi vill göra. Och för att man ska förstå de här sakerna så ska jag ta ett exempel som ni väl känner till, som handlar om hur man förstår, hur man vet att synsystemet fungerar. En klassisk illusion. Ser ni den? Den klassiska frågan är då, den inre cirkeln, är den störst till höger eller är den som är till vänster för er som är störst? Och då är det naturliga svaret förstås, eller det sanna svaret, att de är lika stora. Och anledningen är förstås att vi gör en beräkning där det finns ett sammanhang med små cirklar som omger den ena och stora cirklar som omger den andra. Då tycker vi att det finns en relativ storlek som gör att vi uppfattar den där som lite större än den andra. Och hur fungerar det i hjärnan? Jo, det vet vi ganska väl. Vi vet att syninformation, egentligen olika typer av information för att vi ska uppfatta omvärlden, i det här fallet synsinnet, det kommer in då i nackloben här, och sen så färdas informationen framåt. Och i början så är det väldigt tät koppling mellan den här informationen som vi verkligen ser och aktiviteten i syncentrum. Men sen färdas signalerna framåt i hjärnan, och någonstans så görs en beräkning, ett sammanhang. Det är liksom omgivet av, det är ett kontext som vi ska ta ställning till, och det görs en beräkning, och då kommer den här relativa storleken in. Så att det här sker successivt med mer abstrakta funktioner längre fram i hjärnan. Och då uppstår frågan, vilket egentligen är en ganska ny tanke. Borde det inte vara likadant för de här diffusa signalerna som kommer från kroppen? Det säger ju inte alltid så himla mycket om
till exempel var någonstans inne i kroppen det gör ont eller en trötthetskänsla uppstår. Det är ganska diffus och påverkbar information. Borde det inte vara en beräkning på samma sätt? Och det vet vi allt mer om hur det här signalsystemet fungerar. Och hur vi också kan få illusioner om kroppen. Så att vi kan uppfatta kroppen på ett helt annat sätt än hur den egentligen är. Och då har jag ett favoritexempel som jag ska illustrera med. Och det gör jag med hjälp av Barbie. Så om vi kopplar på en liten kamera här på Barbie-dockan som tittar ner på Barbie-kroppen. Fungerar väldigt bra på en Ken-docka också, kan jag avslöja om ni undrar. Och sen sätter vi på mig ett par glasögon där jag ser den informationen som dockan har då när den tittar, om den kunde titta neråt. Så att när jag tittar neråt så här så ser jag inte min egen kropp, då ser jag Barbie-kroppen så här. Om vi rycker bort huvudet, men det vågar jag inte riktigt på det här sättet. Tittar jag ner på min Barbie-kropp. Och om man sen pillar lite på foten på ett särskilt sätt och samtidigt pillar på min egen fot så att jag känner någonting där, så får jag plötsligt så här en kroppsägarupplevelse. Jag äger den här kroppen, det är min kropp. Så plötsligt är min kropp då en 20 cm Barbie-docka. Hotas Barbie-kroppen av någonting, om någon vill klippa den i tån eller någonting, så blir jag jätterädd och drar undan den riktiga foten. Den här typen av exempel som vi nu börjar få ganska många av, det visar att kroppen är också en beräkning. Det är alltså någonting som hjärnan sätter upp som en hypotes om att kroppen är på ett visst sätt. Det är en plasticitet i det som är avsevärd och som vi kan utnyttja och gör i allt högre grad. Och då måste det också vara så att om kroppen är en beräkning, då måste ju också hälsotillståndet i kroppen vara en beräkning. Det är ingenting vi bara läser av. Det måste ju vara en uträkning som hjärnan gör. Och även det stämmer i väldigt hög grad. Vad kan det vara för signaler som hjärnan tar emot då för att förstå hälsotillståndet i kroppen och hantering av de signaler som då kanske kan styras av förväntan eller inlärning eller vad samhället säger om till exempel trötthet eller stress eller någonting annat. Då finns det ett favoritsystem om vi går tillbaka till de här vita blodkropparna. De kan påverka vad hjärnan känner och vill göra, alltså min motivation. Så om vi tänker sig att den här hjärnan med en tillhörande kropp, till exempel min, utgår och sen så upplever den plötsligt att här är någonting som inte är riktigt bra. Här håller jag på att bli sjuk. Då är det signaler från kroppen som färdas via blodet som påverkar hjärnan på det här sättet. Så att den blir liksom inbäddad, det är en ganska grov överdrift men det är i princip sant, i inflammationsämnen som gör att man känner sig mer så här. Man lutar sig lite framåt och säger nej, det känns inte bra. Ja, jag kan ju gå till jobbet men jag vill inte träffa vänner och så vidare. Så att det här är då kroppens sätt att förmå hjärnan att uppleva hälsan som sämre. Ett av flera sätt förvisso, men som gör att vi vill bete oss på ett annat sätt för att vi ska hålla oss friska, eller hur? För vi ska känna oss trötta och ha ont så att vi ändrar beteende och sparar energi. Det är en överlevnadsmekanism. En annan överlevnadsmekanism som kanske är ännu nyare egentligen i termer av vår förståelse, men urgammal, det är att vi också kan ha ett sätt av beteendet inkopplat så att vi faktiskt håller oss friska längre. Det betyder att om infektion är så oerhört farligt, som vi faktiskt vet att det har varit ett väldigt stort hot mot hälsan, då kan det inte bara vara så att vi ska ändra beteende när vi blir sjuka för att hjälpa de vita blodkropparna på traven, utan också att hålla oss friska genom att undvika att bli sjuka. Och då har vi ett system där hjärnan tycks räkna ut med hjälp av synsystem och luktsystem och antaganden när risken är stor för att vi ska kunna vara utsatta för smittor. Det är ett oerhört fördomsfullt system där människor av annan etnicitet till exempel kan råka illa ut. Så att har vi hot mot hälsan så blir vi samtidigt mer fördomsfulla. Vi undersöker då synsystemet, hur det fungerar och hur man kan se på en människa. Men med hjälp av kollegor så undersöker vi även hur
man på lukten kan känna att någon är sjuk. Vad passar då bättre än att utsätta en kemiprofessor för ett lukttest? Ulf, kan du vara så vänlig? Och då har vi här då två burkar. Det här är människodoft. Det kanske ni känner till. Och nu ska vi låta Ulf dofta på två människor. En frisk och en sjuk. Den här sprayflaskan med inflammationsreaktioner. Varsågod och ta en liten sniff här. Mm. Ja, så luktade hon eller han. Vi har burk två. Såg ni reaktionen? Ganska liten, det är ändå en välmodulerad kemiprofessor det handlar om. Men en liten ryckning så här och antydan till avsmak. Tack Ulf. Ni kan finstudera det på kunskapskanalen sen. Men när vi känner av risk för smitta så har vi en avsmaksreaktion. Och den gör att vi ska hålla munnen fri från smittämnen och gifter. Men den kan också få oss att undvika andra människor. Så att det verkar som att den här typen av signaler påverkar hur vi beter oss mot andra människor och andra människogrupper faktiskt. Ja. Och om den subjektiva hälsan är viktig förstås för vårt välmående, om vi söker sjukvård eller om vi arbetar eller någonting annat, så är den viktig på ett annat sätt också. Och det har visat sig i ganska många undersökningar att om man frågar en person så här, hur uppfattar du ditt allmänna hälsotillstånd? Så är det i många undersökningar den bästa prediktorn, förutsägaren så att säga, av mortalitet. Inte i varje studie, men en nyligt gjord stor studie från England med 500 000 personer som finns i en biobank och ett register, och där man jämför 500 olika prediktorer för vad kan vi säga om en människa som bäst förutsäger om den ska dö inom 5 år eller inte. Gissa vilken fråga som vann. Hur uppfattar du ditt allmänna hälsotillstånd? Så bättre än blodprover, bättre än olika test. Och generellt var det så att saker vi kan fråga en människa eller en patient om är starkare prediktorer för detta denna mortalitetsrisk än laboratorieprover till exempel. Varför är det så? Det vet vi egentligen inte. Men vi vet att vi uppfattar hälsan som sämre om vi får den här typen av inflammationsprodukter igångsatta i kroppen. Så det är ett system som gör att vi känner oss sjukare. Naturligtvis är det så att information finns i den här klumpen också om till exempel hur länge våra föräldrar har levt eller diagnos eller någonting annat. Sammantaget så har vi då mycket viktig information om hur hälsan kommer te sig i framtiden för en viss individ. Okej, och då är vi tillbaka på det här hur man bedömer kroppen och hur man bedömer hälsan, som är en viktig komponent i detta. Då har det visat sig på senaste tiden att ett system som sitter invikt i hjärnan, om vi lyfter lite grann på sidoforan så här, på gästloben och temporalloben, så tittar det fram ett litet område där, går det att se. Tittar i alla fall fram ett hjärnbarksområde där som tar emot information på ett sätt som liknar synsystemets informationshantering jättemycket. Därför att information kommer in bak i det här området som heter insula cortex. Smärtinformation, andra händelser i kroppen. Och sen ju längre signalen färdas i det här området längre fram, desto mer motsvarar det den subjektiva bedömningen. Och vad vi tycker att sammanhang spelar för roll. Och hur det krockar med förväntningar. Och då kan vi också sätta igång signaler som trycker ner eller förstorar de här känsloupplevelserna. Kan vi påverka den upplevda hälsan hos folk genom att manipulera de här systemen? Då är det kanske intressantast att tänka sig att man ska förbättra hälsan hos folk, men vi har i flera experiment börjat i andra änden genom att göra hälsan sämre hos folk.
Och vad kommer då bättre till pass än att använda den här typen av inflammationssignaler? Jag har till exempel själv gjort mig sjuk i ett experiment där jag sprutat in bakteriemolekyler i mig själv, små fragment av en bakterie, och sen så observerat reaktionerna och lagt mig i en hjärnavbildningskamera. Så då utsätter vi folk för det här och sen så frågar vi folk saker, mäter aktiviteten i hjärnan, och då dippar den här allmänna hälsan, inte bara hur hälsan är just nu utan hur det allmänna tillståndet är, ganska så avsevärt. Så det är ett sätt. En patientgrupp som har kanske fel, som vi tror, på båda de här systemen, eller en överaktivitet i båda systemen som gäller att bedöma kroppens hälsotillstånd och att bedöma risk för att bli sjuk, det är personer med hälsoångest eller hypokondri. För de är rädda precis för just det, att signaler man har i kroppen är ett tecken på ohälsa, att de är symptom på sjuka. Men de är också rädda för att de ska bli sjuka om de utsätter sig för situationer där de till exempel kan bli smittade. Det är ett jättestort problem hos patienter som söker sjukvård. Och hur behandlar man dem då? Kan vi förbättra hälsan hos dem? Jo, det kan man. Så det är precis vad vi har gjort. Så ger vi dem kognitiv beteendeterapi där man ska öva sig på att utsätta sig för signaler som man är rädd för. Till exempel hög puls, hur det känns i halsen om man liksom håller struphuvudet i halvt sväljläge, det är ganska obehagligt, och andra saker. Då kan man vänja personerna vid kroppsliga fenomen utan att de uppfattar det som symptom. Men många av dem är ju rädda för att bli sjuka. Vad ska de göra då? Jo, de kan till exempel åka tunnelbana. De kan ta i handtag utan att tvätta sig hela tiden efteråt. De kan göra saker som de är rädda för, men utan att googla symptom, läsa boken 100 sätt som får dig att dö snabbare, som vi faktiskt på riktigt använder i de här behandlingarna. Eller fråga en doktor om en andra eller tredje hands bedömning eller någonting liknande. Och vad händer då? Jo, då blir de mycket bättre i sin hälsoångest. Det är en påtaglig effekt efter en 8-10 veckors behandling. Och då ökar personernas självskattade hälsa. Så det här börjar vi testa i olika typer av experiment där vi försöker komma åt den subjektiva hälsoupplevelsen. Mycket fascinerande. Om de lever längre, det vet vi inte riktigt, det vågar vi inte uttala oss om. Men vad tror ni händer med friska, vanliga människor utan hälsoångest? Om de får börja tvätta händerna mycket, fundera över hur de ska bete sig för att undvika smitta och så vidare. Och då ändrar de beteende i ett experiment i några veckor. Och sen, vad händer då? Sen är de då mer känsliga i det här avsmaksystemet. Det som Ulf hade, den lilla, när man rinkar upp, liksom, ni vet, man rinkar näsan så här och gör på det här viset. Avsmaksreaktionen förstärks, man har närmare till avsmak och man har också mer hälsoångest om vi mäter det. Även hos friska personer. Så där har vi en chans att göra folks subjektiva hälsa bättre, och det gäller förstås olika typer av psykologiska behandlingar. Jag tror att vi också har en stark påverkan från samhällsfaktorer för att påverka hälsan hos personer. Och om vi nu vet att det finns system som ska ta emot information och som kan skicka ut signaler till exempel för att dämpa smärta eller tycka att smärta är till exempel i ett visst sammanhang inte en signal om ohälsa utan tecken på till exempel träningsverk eller någonting annat, eller någonting man bör förvänta sig i en 58-årig kropp, för att ta ett närliggande exempel till exempel. Så att har vi då en påverkan från till exempel samhället om vad vi ska förvänta oss, så tror jag att vi också har en chans att påverka hälsan. Eftersom vi tycks vara hälsofixerade så tror jag att man i dagens samhälle har en stor negativ påverkan. Och en sak som jag oroar mig för, det är till exempel överdrivna budskap om hur farligt det är att stressa eller att anstränga sig. Där det finns en belagd
negativ påverkan på hälsan, men där man kan tro om man läser tidningen att det är livsfarligt. I sanatorielivet så fanns det ett sätt att behandla hälsa som är lite ett favoritexempel som jag tycker känns väldigt lockande och som jag avslutar med. Och det är att man behandlade personer, förstås de med tuberkulos, men ofta väldigt milda tecken på sjukdom, med liggkurer i Alperna och med psykoanalys. Kan ni tänka er något mer lockande än att ligga på en balkong och se det sådana snötäckta räcken och alpluft, och så har man blivit ordinerad en 6 månaders kur till exempel. Perfekt för en hypokondriker. Och sen ta temperaturen, mäta tempen, för att sen få gå ner till matsalen och diskutera vem som har högst, alltså bäst temperatur. Jag tycker det känns lockande, men jag tror att det skulle vara negativt för min hälsa, både upplevt och objektivt. Tack så mycket.